med den här simuleringen kan vi jämföra på vilket sätt användningen av fossila bränslen och skogsavverkning har för inverkan på atmosfärens koldioxidhalt. Här går vi fram 10 år i taget och vi kan ändra på dessa två parametrar. Med den här simuleringen ska vi försöka höja på energiproduktionen så att den kommer att motsvara de krav som ställs i framtiden. Samtidigt ska vi försöka hålla koldioxidutsläppen så låga som möjligt. Här ser vi kraven för de kommande åren och här ser vi hur mycket vi kan producera. Och här är då behoven. Och nu säger jag att med de här korrigeringarna så klarar jag av energibehoven för kommande decennier. Kraven har höjts, så nu behöver vi igen mera energiproduktion. I den här tredje simuleringen kan vi se hur den inverkan temperaturen har på havsvattenståndet.